När man cyklar mountainbike i terräng så vill man vara stabil och ha bra kontroll på styret och allting. Då vill man ha en position på cykeln där armbågarna nästan pekar lätt utåt. Det blir nästan som en kvadrat mellan bröstet, armarna och styret. Vi kan kalla det för styrkvadraten. Här har man en stabil position på cykeln. Man kan jobba upp och ner med armarna och den flänger inte omkring. Självklart om man cyklar på en grusväg eller på landsväg så kanske man vill vara mer aerodynamisk. Men i terräng, då är den här positionen som gäller på cykeln. Ofta stående. Står man i terrängen så gör man det med pedalerna horisontalt eller i våg. De flesta är mest bekväma med att ha antingen den ena eller andra foten fram. Så att ofta så kör man med den foten man är bekväm med fram. Men det är bra att öva på att ha den andra fram också. För där hamnar man ibland när man kör i lite mer avancerad terräng. När man inte kan av någon anledning ha sin favoritfot fram. Står man med fötterna på pedalerna när de är horisontala så kan man jobba med kroppen upp och ner bekvämt. Böjt i knäna. Man kan använda fotlederna som dämpning. Och sen armarna i styrkvadraten. Då blir man smidig på cykeln.